sen har vi en annan druva som heter Sauvignon Blanc som är väldigt aromatisk. Och som man brukar säga lite elakt ibland att den luktar lite grann som lite kattkiss eller lite boxbom, lite armsvett, lite pikanta toner sådär. Men som också har en väldigt, väldigt hög och fin friskhet, otroligt. Alltså den är verkligen sådär knivskarp, elegant kan den vara i sin friskhet. Och de här tonerna gör att den passar jättebra till det som vi äter väldigt mycket nu och det är ju den här varma getosten. Som har då lite fetare där friskheten och de aromatiska tonerna möter upp fettman i osten och mildheten i getosten och de grillade tonerna eller varma. Mm. Och tillsammans med lite honung och nötter så funkar det också jättebra. Mm. Men den är också jättefin tillsammans med fisk, men då skulle jag kanske rekommendera att inte grilla fisken utan ha den ugnsbakad och sen kanske med en fisk, alltså en vitvinssås och så funkar de här kryddorna persilja. Och kör väl, de färska kryddorna gör sig väldigt väl tillsammans med Sauvignon Blanc.